Lukas evangelium del 13. I Getsemane. Getsemane, som ordagrant betyder olivpress, var en muromgärdad olivodling vid foten av olivberget. Platsen med en eller flera olivpressar var välkänd för Jesua och hans lärjungar. Kanske kände det även ägaren. Det är ingen tillfällighet att just på denna plats där oliver pressas och krossas, som Jesua prövas och pressas till det yttersta. Sedan gick Jesus ut till olivberget som han brukade, och hans lärjungar följde honom. När han kom till platsen sa han till dem: "Be att ni inte kommer i frestelse." Han uppmuntrar dem inte att be att de inte ska bli frestade. De är frestade. Frestelsen är en oundviklig del av det mänskliga livet. Istället uppmanar han sina lärjungar att inte komma i eller ge efter för frestelse. Och han drog sig undan från dem ungefär ett stenkast och föll på knä och bad: "Far, om du vill så ta den här bägaren ifrån mig. Men ske inte min vilja utan din." Mästarens lidande liknas här vid en bägare som man måste tömma. En herde gick aldrig längre än ett stenkast från sina får för att kunna försvara dem från rovdjur. Grekiskan uttrycker starka känslor. Han sliter sig bort, ber gång på gång, säger i bönen och så vidare. Då visade sig en ängel från himlen för honom och gav honom kraft. Han kom i svår ångest och bad allt ivrigare, och hans svett blev som blodsdroppar som föll ner på jorden. Läkaren Lukas, Kolosserbrevet 4:14, använder grekiska orden hirdos, svett, och haima, blod. Detta beskriver exakt det ovanliga medicinska tillståndet hematidros, latin för att svettas blod, som kan uppträda vid extrem fysisk eller emotionell stress, då kapillärblodkärl brister och kroppen svettas blod. Ordet för att sträcka till sitt yttersta, grekiska ektenes, används bara en gång till om bön i Nya testamentet, när Simon Petrus var fängslad och riskerade att bli halshuggen nästa dag. Var församlingen samlad och bad intensivt. Se Apostlagärningarna 12:5. Vissa manuskript saknar vers 43-44. När han reste sig från bönen och kom till lärjungarna fann han att de hade somnat av sorg. Och sa han till dem: "Varför sover ni? Res på er och be att ni inte kommer i frestelse." Mästaren fängslas. Medan han ännu talade kom en folkhop, och han som hette Judas, en av de 12, ledde den. Han gick fram till Jesus för att kyssa honom. Jesus sa till honom: "Judas, förråder du människosonen med en kyss?" Den dåtida vanliga hälsningen med en kyss, som beskrev respekt och vördnad, blev här ett tecken för svek. När de som stod runt Jesus såg vad som höll på att hända, frågade de: "Herre, ska vi slå till med svärd?" Och en av dem slog till mot översteprästens tjänare och högg av honom högra örat. Det var Simon Petrus som utdelade hugget mot tjänaren som hette Malkus. Se Johannes 18:10. Petrus siktade troligen mot halsen, men Malkus duckar så att bara örat träffas. Att det är bara Johannes som tar med namnet kan bero på att han skriver sitt evangelium efter Petrus död. De andra evangelieförfattarna är försiktigare och utlämnar inte hans namn, eftersom det kunde få juridiska följder för Petrus. I Matteus 26:52-53 finns fler detaljer. Mästaren säger till Simon Petrus att lägga tillbaka sitt svärd
och att alla som drar svärd ska dödas med svärd. Han nämner också att han skulle kunna be om mer än 12 legioner, vilket motsvarade mer än 72 000 änglar. Men hur han måste låta sig bli tillfångatagen för att profetiorna skulle uppfyllas. Men Jesus sa, låt det vara nog nu. Och han rörde vid hans öra och helade honom. Sen sa Jesus till dem som hade kommit ut mot honom, överste prästerna och ledarna för tempelvakten och de äldste. Som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkar. Jag har varit med er i templet varje dag utan att ni grep mig. Men detta är er stund. Nu råder mörkrets makt. Jesua hos översteprästen. Då grep de Jesus och förde bort honom och tog honom till översteprästens hus. Han fördes till Hannas, svärfar till Kaifas, som var översteprästen det året. Se Johannes 18:13. Petrus följde efter på avstånd. Johannes följde också med. Eftersom hans familj var bekant med översteprästen pratade han med tjänstekvinnan vid porten som då också släppte in Simon Petrus. Se Johannes 18:15-16. Simon Petrus förnekar mästaren. Nätterna på våren i Israel kan bli kalla, särskilt i Jerusalem som ligger högt över havet. Mitt på gården tände det en eld och slog sig ner och Petrus satte sig mitt ibland den. En tjänsteflicka såg honom sitta där vid elden och hon betraktade honom noga och sa, den där var också med honom. Men han nekade. Nej, kvinna, jag känner honom inte. Strax därefter fick en annan syn på honom och sa, du är också en av dem. Men Petrus svarade, människa, det är inte alls. Ungefär en timme senare var det en annan som bestämt försäkrade, visst var den där med honom. Han är ju Galilé. Simon Petrus dialekt avslöjade honom. Upp i Galileen pratade man med en bredare, lantligare dialekt som inte gick att dölja. Men Petrus sa, människa, jag förstår inte vad du pratar om. Och genast, medan han ännu talade, gol tuppen. Då vände Herren sig om och såg på Petrus. Och Petrus kom ihåg Herrens ord, att han hade sagt till honom, innan tuppen gal i natt ska du 3 gånger förneka mig. Och han gick ut och grät bittert. Männen som bevakade Jesus hånade honom och slog honom. De täckte över honom och frågade, profetera, vem var det som slog dig? De sa också mycket annat hånfullt till honom. Inom Jerusalems portar fanns det under mästarens tid inga hönsfåglar. Det har konstaterats att det var den första bönevakten som hördes tidigt på morgonen. Den utfördes av en utropare från Jeriko som hade en röst så stark och speciell att han kunde höras ända ner till Jeriko. Mästaren inför det judiska stora rådet. När det blev dag samlades folkets äldste, både överstepräster och skriftlärda. De lät föra honom inför sitt råd och frågade, är du Messias, så säg det till oss. Han svarade dem, om jag säger det till er tror ni det inte, och om jag frågar svarar ni inte. Men härefter ska människosonen sitta på Guds, den allsmäktiges, högra sida. Då frågade alla, så du är alltså Guds son? Han svarade dem, ni själva säger att jag är. De sa, behöver vi något mer vittnesmål? Vi har själva hört det från hans egen mun. Kapitel 23. Mästaren inför Pilatus. Alla de församlade bröt nu upp och förde honom till Pilatus.
Pontius Pilatus ansvarade inför den romerska kejsaren för regionerna Judeen och Samarien och bodde i Caesarea vid Medelhavskusten. Eftersom Jerusalem ingick i hans område var han stationerad där under de judiska högtiderna för att snabbt kunna avstyra eventuella oroligheter och uppror bland judarna. Antagligen bodde han och hans hustru i Antoniaborgen som ligger i anslutning till tempelområdet i det nordvästra hörnet. Där började de anklaga honom och säga: vi har funnit att den här mannen som leder vårt folk, han förbjuder att man betalar skatt till kejsaren, och han säger att han är Messias, en kung. Pilatus frågade honom: så du är judarnas kung? Jesus svarade: du själv säger det. Pilatus sa då till översteprästerna och till folket: jag ser inget brottsligt hos den mannen. Men de var påstridiga och sa: han hetsar upp folket med sin lära över hela Judeen, från Galileen och ända hit. När Pilatus hörde detta frågade han om mannen var Galilé. Och när han fick veta att Jesus kom från Herodes myndighetsområde skickade han honom till Herodes, som också var i Jerusalem under de dagarna. Herodes Antipas regerade över Galileen och Perien, de områden där Jesua verkade. Han bodde i Tiberias i Galileen. Både han och Pontius Pilatus var i Jerusalem under dessa dagar då påsken och lövhögtiden firades och många vallfärdade till Jerusalem. Mästaren inför Herodes. När Herodes fick se Jesus blev han mycket glad. Han hade länge velat träffa honom, för han hade hört om honom och hoppades nu få se honom göra något tecken. Något spektakulärt mirakel som bevisade att han var sänd av Gud. Herodes hade tidigare velat träffa honom. Se Lukas 9, 7-9. Herodes ställde många frågor till honom, men Jesus svarade honom inte. Överste prästerna och de skriftlärda stod där och anklagade honom häftigt. Då fick Herodes och hans soldater förakt för honom, och han hånade honom genom att sätta på honom en praktfull dräkt innan han sände honom tillbaka till Pilatus. Den dagen blev Herodes och Pilatus vänner med varandra. Förut hade det rått fiendskap mellan dem. Orsaken till fiendskapen är inte helt känd. Möjligen kan det ha att göra med massaken av Galileer som nämns i Lukas 13:1. Mästaren döms till döden. Pilatus sammankallade översteprästerna och rådsherrarna och folket och sa till dem: ni har fört den här mannen till mig och sagt att han förvillar folket. Jag har nu förhört honom i er närvaro, men inte funnit honom skyldig till det ni anklagar honom för. Det gjorde inte Herodes heller, och därför sände han honom tillbaka till oss. Ni ser att han inte har gjort något som förtjänar döden. Därför ska jag prygla honom och sedan släppa honom. Då skrek hela hopen: bort med honom! Låt oss få Barabbas fri! Barabbas var fängslad för ett upplopp i staden och för mord. Pilatus talade till dem igen, för han ville släppa Jesus. Men de ropade: korsfäst honom! För tredje gången sa han till dem: vad har han då gjort för ont? Jag har inte funnit honom skyldig till något som förtjänar döden. Därför ska jag prygla honom och sedan släppa honom. Men de pressade honom med höga rop och krävde att Jesus skulle korsfästas. Och deras rop blev allt starkare. Pilatus beslöt då att det fick bli som de krävde. Han släppte den som var fängslad för upplopp och mord, den som de ville ha, men utlämnade Jesus åt deras vilja. Korsfästelsen. När de förde bort honom grep de en man som just kom in från landet, Simon från Kyrene. På honom lade de korset
för att han skulle bära det efter Jesus. Enligt romersk lag kunde statsanställda tvinga vem som helst att bära deras bagage och utrustning en romersk mil, cirka 1,5 kilometer. Se Matteus 5:41. Simon var född i staden Kyrene i Nordafrika. Eftersom han namnges och även hans söner Alexander och Rufus, se Markus 15:21, Romarbrevet 16:13, var han antagligen en Herrens efterföljare när evangelierna skrevs. En stor skara ur folket följde honom, även kvinnor som sörjde och grät över honom. Då vände sig Jesus till dem och sa: Jerusalems döttrar, gråt inte över mig, utan gråt över er själva och era barn. Det kommer dagar då man ska säga: saliga är de ofruktsamma, det är moderliv som inte fött och det är bröst som inte ammat. Fruktsamhet var ett tecken på välsignelse. Denna omvända bild visar på att något är mycket fel. Det lidande som skulle komma över den judiska nationen var så stor att kvinnor kommer att önska att det inte fött barn till världen. Den judiska historikern Josefus skriver hur mödrar åt sina egna barn i hungersnöden vid romarnas belägring av Jerusalem 66-70 efter Kristus. Se även 5 Moseboken 28-53, Andra Kungaboken 6-29. Då ska man säga till bergen: fall över oss, och till höjderna: göm oss. För om de gör så här med det friska trädet, vad ska då inte ske med det torra? Om sådant lidande kommer över Herrens moder, som är det gröna rotskottet från David, vad kommer då inte att ske över människor som är andligt förtorkade och staden Jerusalem? Se även Petrus första brev 4:17. Två andra brottslingar förde också ut för att avrättas tillsammans med honom. Vissa manuskript har andra, två kriminella, för att på så vis indikera att Jeshua inte var kriminell. Men profetien i Jesaja 53:12 säger att han räknades bland de kriminella. Och när de kom till den plats som kallas dödskallen, korsfäste de honom och brottslingarna där, den ene på hans högra sida och den andra på hans vänstra. Men Jesus sa: far, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Och de delade hans kläder mellan sig och kastade lott om dem. Folket stod där och såg på. Men rådsherrarna hånade honom och sa: andra har han frälst. Nu får han frälsa sig själv om han är Guds messias, den utvalde. Även soldaterna kom fram och hånade honom. De räckte honom surt vin och sa: om du är judarnas kung, fräls då dig själv. Över honom fanns det också ett anslag. Kallades Titulus och innehöll den dömdes namn och vilket brott han hade begått, skrivet på hebreiska, latin och grekiska. Se Johannes 19:20. Det angav grunden för domen och var också avsett att håna judarna. Detta är judarnas kung. De fyra evangelieförfattarna nämner alla att det stod judarnas konung på skylten. De väljer dock att ta med olika delar av de inledande orden. Detta är ingen motsägelse. Istället ger det tillsammans den fulla bilden. Troligtvis hade skylten följande text: detta är Jeshua från Nazaret, judarnas konung. Vilket är summan av Matteus 27:37, Markus 15:26 och Johannes 19:19. De hebreiska begynnelsebokstäverna bildar tetragrammet JHVH. Kanske anledningen till varför de judiska ledarna ville ändra texten. Se Johannes 19:20-22. En av brottslingarna som var upphängda där hånade honom och sa: är inte du Messias?
Fräls då dig själv och oss också. Men den andre tillrättavisade honom och sa: Fruktar du inte ens Gud, du som är under samma dom? Vår dom är rättvis. Vi får vad vi förtjänar för det vi gjort. Men han har inte gjort något ont. Och han sa: Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt rike. Jesus svarade: Jag säger dig sanningen. Idag ska du vara med mig i paradiset. Grekiska paradisos har ett persiskt ursprung och beskriver en anlagd trädgård eller park. Det är en rofylld och glädjerik plats och används i den grekiska översättningen av Gamla testamentet om Edens lustgård. Se Första Moseboken 2:8. Ordet används 3 gånger i Nya testamentet. I Andra Korinthierbrevet 12:4 beskriver det den tredje himlen, och i Uppenbarelseboken 2:7 syftade på det återupprättade Edens lustgård. Brottslingens omvändelse i livets sista ögonblick gör att han kan se fram emot en evighet tillsammans med Yeshua. Yeshua dör. Det var nu omkring 6:e timmen. Då kom ett mörker över hela landet som varade fram till 9:e timmen. Solen förmörkades och förhänget i templet brast mitt i tu. Förlåten avskilde den allra heligaste delen av templet. Se Hebreerbrevet 9:3. Att revs i tu uppifrån betonar att det var Gud som öppnade vägen för människan att ha gemenskap med honom. Föråten var vävd i ett stycke och broderad med blå och purpurröda färgtoner. Se Andra Moseboken 26:30-33. Den judiska historieskrivaren Josefus beskriver tyget som magnifikt och hur mönstret och färgerna blev som en bild av universum. De exakta dimensionerna på förlåten är inte kända, men den bör ha haft samma mått som i Salomos tempel, vars ytterbredd var 10 meter. Se Första Kungaboken 6:2. Herodes den store ökade höjden, så draperiet kan ha haft en storlek på omkring 9 x 15 meter. Enligt judisk tradition var tjockleken 1 decimeter. Även om just det måttet troligtvis är en överdrift, var draperiet enormt och kunde omöjligt rivas isär av mänsklig hand. Att förlåten brast måste ha gjort djupt intryck på prästerna i templet. Det är intressant att i den judiska skriften Talmud nämns flera oförklarliga händelser i templet 40 år innan det förstördes 70 efter Kristus. Och Jesus ropade med hög röst: Far, i dina händer överlämnar jag min ande. När han hade sagt detta gav han upp andan. När officeren såg vad som hände ärade han Gud och sa: Den mannen var verkligen rättfärdig. När allt folket som hade samlats som åskådare såg vad som hände slog de sig mot bröstet och vände hem igen. Men alla hans vänner och kvinnorna som hade följt honom från Galileen stod på avstånd och såg detta. Yeshua begravs i Josefs grav. Nu fanns där en rådsherre vid namn Josef, en god och rättfärdig man som inte hade samtyckt till vad de hade beslutat och gjort. Han var från staden Arimatea i Judén och han väntade på Guds rike. Josef gick till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Han tog ner den, svepte den i linnetyg och la den i en uthuggen klippgrav där ännu ingen blivit lagd. Det var förberedelsedag och sabbaten skulle just börja. Solen var på väg ner. Vid den här tiden på året
sker det vid 18-tiden. Det var fredagskväll och sabbatshögtiden höll på att inledas. Kvinnorna som hade kommit med Jesus från Galileen följde efter och såg graven och hur hans kropp blev lagd där. Sedan återvände de hem och gjorde i ordning väldoftande kryddor och oljor. År 30 efter Kristus är det två sabbater efter varandra. Den första dagen i det osyrade brödets högtid, Nisan 15, är en höghelig sabbat. Den följs av veckosabbaten Nisan 16 som varar från fredag kväll till lördag eftermiddag. Se Matteus 28:1. Kvinnorna köpte även mer kryddor på lördagskvällen efter veckosabbaten. Se Markus 16:1. De ville slutföra det Josef och Nikodemus hade påbörjat och ge mästaren en fullständig judisk begravning. Se Johannes 19:38-42. Kryddorna användes för att dölja lukten från den döda kroppen. Och under sabbaten var det i stillhet efter lagens bud. Uppläsare är med tacksam tillstånd av Svenska Folkbibeln, Sven Bergling, 2015. Kommentarer hämtade med tacksam tillstånd av Svenska Kärnbibelns nätversion, januari 2023. Kommentarernas uppläsare är videoproducenten. De flesta bilder och musik är använda utan upphovsrätt innehavarnas tillstånd. Därför får materialet inte användas till försäljning utan bara spridas som gåva. I denna version av Lukas evangelium har i kommentarerna vissa textkorrigeringar gjorts för att vara så trogen aposteln och evangelisten Lukas tro som möjligt. Vår Herres namn har ändrats till hans hebreiska namn Yeshua. Troende har fått ersätta kristna, eftersom Lukas själv aldrig kallade sig kristen. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givit en djupare insikt i skaparens fantastiska värld, så är du välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning på 0735 26 75 56. Det är ett helt ideellt arbete och du har fri tillgång till nästan alla Bibelns böcker i videoformat. Sök bara på Lars Borre YouTube så hittar du över 300 titlar. Jag önskar dig Guds rika välsignelse i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.